Du går en annan grej idag. Ja, okej. Okay, jag måste sätta här. Jag hittar den inte. Tyvärr.
Thank you.
Come on.
var klar en timme. Ja, precis. Ja, de sa bra det. Då gick vi ner här och sen åkte vi mot Pampas. Och sen kom vi tillbaka. Ja, ja, ja. Där går.
Det går.
den där. De är inte Thank you.
Nej, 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 nej.